permanent med en selv og godommen. Så når jeg teller til jer, så i virkeligheten så ni Guds synliggørelse for meg. Sådan ser god ord. Og så om jeg nå på en annen plats i en annen omgivelse, så det også god. Sådan ser også god ord. Så god kan vise seg i alle mulige skikkelser, i alle mulige situasjoner. Så alle har vi en dobbelt identitet. Vi på en gang det navnet som vi har, og så vi manifestasjoner av godord. Mm. Så jeg ikke kun meg selv. Jeg også en manifestasjon av godommen. Ikke fullkommen, men alligevel. Og alle er det. Dyrene er det. Selv de primitive menneskelige manifestasjoner av godommen. Så god befinner seg mer tettere på oss enn hva vi har forestilt oss. God viser seg i form av vår daglige livsopplevelse. Og det er ikke kun her, det er også i makrokosmos og mikrokosmos inne i lemet. Mm. Altså for eksempel, om man ikke er helt rask, så kan man også tenke at vår mikrovesen er også god, og man kan sende kærlige tanker og så videre. Så vi står i forbindelse med god på alle mulige måter, gjennom åndelige åndsvesen, altså gjennom skuddsengler, diskarnerede personer som befinner seg på det åndelige plan mellom to fysiske inkarnasjoner, også med kosmisk bevisste vesen, forsynet, og gjennom bønnen, eller den telepatiske kontakt med Gud. Det er meget, meget viktigt, og det er fundamentalt innenfor Martinus. Han spurte mange ganger mennesker som kom til ham før de ville ha hjelp og råd, så sa han, ber de ikke til Gud? Nei, jeg kan ikke be så hen i været. Så. Ja, men du skal komme på øver, så skal du se hva det sker. Og det sker også nå. Så er det en personlig empiri. Altså man ser resultatet. Det resultatet kan vi se allerede i dette liv. Man skal ikke forvente seg mirakler, men man kan forvente seg at det sker noe. Det kan jeg selv bekreste. Så om nå alt er et forhold mellom det enkelte individ og god, så betyder jo det at om vi nå skal utvikle oss selv, så skal vi utvikle vår relasjon til godommen og se god i alt. Så om man skal øve seg i kærlighet, så betyder jo det at man skal prøve å få en harmonisk relasjon til godommen. Og der har vi det tredje testamentet som gjør oss oppmerksom på alle områder hvor vi kan forbedre vår relasjon. Så vår ydre omverden består ikke kun av medmennesker. Vi har også vårt forhold til dyren. Altså det her med å drepe dyr, det er noe som vi må holde opp med før eller senere. Vi har et forhold til vår fysiske kropp og til vår tanke. Og det her med makro, mikro og mellomkosmos, det betyder at det kosmisk bevisstet er en tredobbel innvielse, sier Martinus. Så vi har jo indiske vismenn for eksempel som har kommet mye langt, men så når de dør, så brenner de sin lem. Mm. For de er ikke innviet i mikrokosmos. De er ikke forstand på at den levende organismen er fylt, altså av myriader av levende vesen. Så vi skal jo komme vekk fra det. Så selv om de er langt kommende indiske vismenn eller i Østen, så har de ikke tredobbelt kosmisk bevissthet. Man kan si det på den måten at kosmisk bevissthet er per definisjon en tredobbelt innvielse. Og er det ikke en tredobbelt innvielse, så er det ikke det fullkomne kosmisk bevissthet. Så er det på sin høyde en kosmisk glimt. Ja, vi har jo også ansvar for den planet, og samfunnet skal jo utvikles med den nye verdenskultur, en kærlighetskultur. Vi har også det seksuelle området som Martinus forklarer meget indgående i sine polanalyser.
Alla levande väsen önskar ju sig ett lyckligt liv. Så det är inte något förkert med det. Det är ju det som driver hela utvecklingen fram. Men för att man ska kunna få ett lyckligt liv så må ju min lycka vara i harmoni med alla de andras lycka. Ellers så är det inte något som är permanent. Och kärlighet är att frigöra andra levande väsen. Frigöra och också önska att de ska få livet precis den upplevelse och det livet som de önskar. Den största begränsningen det är ju att dräva eller skära människor och dyrs fysiska redskap, alltså den lemmet. Man kan också dräva sina medmänniskors lycka genom antipati och fiendskap. Det har vi snackat om, betydelsen av att tillgiva. Det är den högsta mentala övelsen. Men för att man ska kunna tillgiva så må man också förstå. Det finns inte någon orättfärdighet i tillvärlden för vi skäber hela i vart ögonblick vår egen livsupplevelse. Och man må förstå att de som är redskäver för det som jag själv har skapat, de kan ju inte vara annorledes. De befinner ju sig på sitt utvecklingstrin. Så därför blir det logiskt att tillgi dem, förläd dem deras synder, sa Jesus, för de vid inte vad de gör. Det är ju därför man ska förläd dem. Vi kan alltså betrakta vårt liv och vårt omgivelse som en dejlig sommaräng. Men där finns det smukaste blomster. Och där finns också tistlar och brännnättlar, allt möjligt. Man behöver inte sticka handen i brännnättlar eller tistlar. Men man kan glädja sig åt alla de skumma blomster. Man ser ju inte, ja, den här ängen, det är inte så mycket mer. För där finns ju tistlar och där finns det som inte är allt. Det är alls inte smukt, det är inte önskat. Nej, man gläder ju sig åt det. Det är ju en blandning av allt möjligt. Sådan kan man också se på världen. Det finns dejliga människor och det finns obehagliga människor. Det finns maja kärlighet och humanitet. Och det finns också människor som är maja grosomma och våldeliga. Och det finns också i världen, visst vi kigger åt, finns det länder både krig och förtryck, diktator. Och om man fängslar människor får de må inte tänka som de vill. Och så finns det civiliserade länder där man ser att det begynner att bli mer fredligt. Så man kan överse med allt det ofullkomna i tillvärlden och istället rätta blicken där var man kan se det gudomliga och det fullkomna. Och det handlar inte alltid om att man ska vara andra till, vad säger man på dansk, vara till lags, alltså det betyder att man ska göra det som de andra önskar. För vi ska ju bli självständiga människor. Vi ska bli fria från vanetänkning och traditionernas slaveri. Vi ska bli självständiga, det är ju mycket viktigt. Men det står ju inte i motsättning till det här att man överser i kärlek. Så om man vill utveckla så ska man alltså pröva och tänka över sina relationer med omvärlden. Och bönen är det redskap som Martinus anbefaller. Man kan be var dag, man kan be var timme, var sekund. Och det är en vit magi. Och det är en inre kraftkille för att man i alla livets situationer kan behålla sin psykiska livväkt. Och sin mentala välbefinnande. Och så blir ju livet då som personlig korrespondens med god. Alltså man blir bevisst. Nu talar god till oss hela tiden, men vi vet inte. Vi ser det inte som ett tal. Men vi ska ju begynna att snacka tillbaka till god. Det ska bli en dialog. Och så blir ju god någonting bevisst. Det blir inte något här i världen. Så lär man alltså att se livet i ett mycket större perspektiv. Och det kan vi alltså om vi prövar att praktisera moralen som
vi får vidare i Martinus det tredje testamentet, så kan man alltså på empirisk väg få bekräftelse på hans analyser. Man kan ju inte överbevisa andra personer, men det är ju bevis på mig. Men det beviset, det är inte som att måla och väga och visa forskningsresultatet, det är en personlig forskning. Så det blir ju personliga beviser, men vi kan alltså se mycket hurtiga resultat och vi blir befriade från oro och dödsangst. Och så får vi ett fast fundament. Så vi kan få alltså en omodig stor hjälp av det tredje testamentet. Och här bara för att visa att för invigelsens mörker, som denna symbolen heter, så går vi alltså, här ser vi hämnen och Ragnarok. Och så går vi till Kristusprincipen, vad man tillger och vad man rätt sträcker ut handen. Och det är alltså Kristi genkomst. Det är det som är livets lösning. Det är lösningen på alla problem. Det är att man ska inte löna ont med ont. Man ska löna ont med gott. Ja. Tack.